ge lite tips om hur man kan göra lite 3D-skissa. Får man en triangulär prism, till exempel, att man får en sån. Här har vi toppen på den. Den går rakt ner som en rektangel och har en lika stor bas som den hade där uppe. Och nu ska vi ser inte baksidan för det här är längst ner. Så vi gör en likadan triangel som vi gjorde här uppe. Samma vinkel där och samma vinkel där. Nu är det bara en enkel skiss. Och sen avslutar vi med att göra den bakom. Så nu har vi en triangulär prism. Hela den toppen syns och hela den botten. Här räknar vi volymen på de här två figurerna. Volymen här får vi att vi får längd gånger bredd gånger höjd. Volymen är längd gånger bredd gånger höjd. Eller så som man säger i Sverige, istället för längd gånger bredd, stort B för basarea gånger höjden. Så alltid basarea gånger höjden. Likadant för den här lilla rätblocken. Den här prism, I mean, då har vi en triangel längst ner. Så hur ska vi räkna area av en triangel? I mean, då har vi basen som vi kan kalla för B. Och sen har triangel en rätvinklig höjd. Så ska vi räkna volymen av den här prism så kommer vi att få basarean B kommer att vara basen av triangel gånger den rätvinkliga höjden H1 delat med 2 för det är en triangel. Så vi kommer att få att basarean av den här prismet blir ju B gånger H1 delat med 2. Då får vi basarean och för att få volymen så måste vi multiplicera det med höjden av hela prismet. Och då är det inte höjden av triangeln som vi hade i rättvinkliga höjden av triangeln. Då har vi en annan höjd, det är höjden av hela prismet. Och då kommer vi att få volymen av den här kommer att vara basarean, stora B, gånger H2. Det vill säga det är samma sak som triangelns bas gånger H1 delat med 2 gånger H2. Så då kommer vi att kunna räkna ut volymen av den här prism som vi har snabbt skissat till.